Varmt välkomna till Sparpodden. Denna vecka blir det ett riktigt aktierace. Jag har nämligen med mig småbolagsförvaltaren Jon Hyltner från Enterfonder. Vi hinner prata SAS-bolag, det blir lite husdjur som tema. Vi pratar serieförvärvare och inte minst varför alla gillar Troax som aktie. Allt detta ja, det får du höra om du lyssnar in, för nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Ny vecka. Denna gång gästas jag av Jon Hyltner från Enter Småbolag. Välkommen! Tack så mycket. Fondförvaltare på just Enter Småbolagsfonden. Och det har ju gått ganska bra i år, får man ändå milt säga. Ja, absolut. Vi är jättenöjda. Ja. Såklart. Ett bra år. Det är bra. Mm. Och jag tänker, Det är lite fokuset i det här samtalet. Det kommer att vara mycket småbolag. Det kommer, mm. vi, vi kommer prata en hel del case. lite trender som ni investerar efter och så vidare. Men innan vi går in på allt det där så är det alltid lite trevligt att bara höra, så här, hur började det för Jon? När insåg du att investera i småbolag på börsen, det är det jag ska syssla med? Eh, ja, det, det är en väldigt bra fråga. Eh... Min första början på aktier var inte jättebra egentligen. Eh, investerade lite i Ericsson under studietiden. Det gick sådär. Ja. Eh, sen det man fick lära sig i skolan var ju att det går inte att slå marknaden. Eh, och det tillsammans med egna erfarenheter då satte sig lite i, i huvudet. Så jag började att eh, söka mig till Kreditbanan. Mm. Eh, sökte lite jobb där. Kom in på Swedbank som analytiker på, på risk. Eh, men den världen är ju inte jätterolig för man ser bara på nersidan. Det är inte superdynamiskt och det är lite långsamt. Så jag, jag rörde mig mot aktier för att få ett roligare jobb. Och lärde mig hela marknaden på jobbet kan man säga. Och då ja Det här var 2006 ungefär och började analysera småbolagsaktier i olika former. Och jag tyckte att under tiden så, så eh, man, man kunde man se vissa saker inom det här segmentet som är superintressanta och framgångsrika bolag. Vad de gör, som de ja. gör om och om igen. Och. Alla bolag börjar ju som ett litet bolag ja. tills de blir stora. Mm. Men, men var det första gången du kom i kontakt med aktier? Eh, när du själv började investera? Ni pratade inte hemma på något sätt? Så. Nej, Nej. Det, eller precis. Det, så det var inget aktiesnack hemma alls. Eh, pappa ingenjör, mamma barnmorska. Ja. Så barndomen, det var mer tennis, fotboll, innebandy som det handlade om. Men då kunde du få utforska på egen hand. Ja. Det ganska trevligt. ja, men det är jättebra. Och, eh, första jobbet var också ganska mycket frihet under ansvar direkt. Så jag var väldigt grön, men fick träffa stora eh, förvaltare direkt. Som de flesta var vänliga, vänliga trevliga, men eh, man lärde sig mycket på jobbet. Ja. Men, och hur länge har du förvaltat Enters småbolagsfond nu? Eh, eh, lite drygt ett år. Jag har eh, på Enter sen eh, januari 2018. Eh, och började med att förvalta en vanlig eh, Sverigefond. Ja. Men Enter småbolagsfond eh, sträcker sig längre tillbaka än ett år vill jag minna. Vi hade femårsjubileum eh, här i september. Ah. Så den ja, är det fem år gammal. Snyggt. Mm. Och jag, jag tänker Det är lite kul att höra också, vad, så här, vad är er metodik kring just småbolag? Mm. Vad, har ni liksom definierat hur stor market cap, vad är det för typ av aktier ni letar efter? Vad, vad, finns det liksom lite sådana här ramverk som ni förhåller er till? Ja, for, formellt så ska eh, 90 procent av fonden vara investerade i bolag som har market cap högst 1,25 procent av totala Stockholmsbörsen. Mm. Så det är inom Carnegie Small Caps Index kan man säga. Ja. Så de bolagen som finns där får vi investera i. Sen är de... Och det är väl upp till typ 60 miljarder? Ja, jag tror att så. det är uppåt 70 miljarder nu 70 i dagsläget. Till och med. Ja. Så det är ju det är väldigt stora bolag på toppen där. Ja. Sen är vi fokuserade på bolag som har så bra vinsttillväxtpotential som möjligt. Mm. Och de flesta av dem hittar man mycket längre ner i, i listan. Ja. Men, men visst, vi äger några bolag som har stort market cap också, som har den, den tillväxtprofilen. Men ser vi på fonden idag så snitt market cap på investeringarna är ungefär 20 miljarder. Och många av dem som har gett bra avkastning senaste året, i sånt vi investerat i när det var 1 till miljarder stort. Ja. Så vi, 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 vi letar efter Hållbar tillväxt, brukar vi säga. Mm. Och Med tillväxt menar vi vinsttillväxt, som vi ser, det här, det här är uthålligt. Det här kommer hålla i, i många år framöver. Så det, det är huvudfokuset. Och hur, hur vet ni det då? Det är ju den man vill komma åt. Det vet man ju inte. Nej. Finns det historik så tycker jag ofta historiken är en ganska bra guide för framtiden. Det är ju absolut ingen garanti, men då har man någonting att ta på. Jag tycker bolag som är redan är höglönsamma, kanske gärna med låg kapitalbindning, de har väldigt bra förutsättningar för att växa framåt med bra kassaflöden. Men Så nyckeltal som avkastning på eget kapital är viktigt att kolla på? Jag, jag gillar det. Ja. Eller kanske sysselsatt kapital. Ja. Jag tycker om bolag som har Låg kapitalbindning i ja, rörelsekapitalet. Eh, alltså lager och kundfordringar eh, kontra leverantörsskulder. Sånt. För, för om du har en modell där eh, kunden betalar eh, snabbare till dig eh, jämfört med vad du behöver betala till dina leverantörer. Då, då kräver det inget kapital när du växer. Utan snarare tvärtom. Om du har ja, negativt rörelsekapital då får du till och med in mer pengar när du växer. Eh, och då, då har du möjlighet att skala upp din affär och, och växa väldigt effektivt. Så jag tänker lite SaaS-bolag, Software Service. De är absolut, det är intressanta. Ja. Eh, och, och, och det är man ju inte ensam om att gilla. Eh, men den dynamiken i, i, i SaaS-bolagen är ju jätteintressant just med förskottsbetalningar. Ja. Då kan du finansiera din, din tillväxt eh, väldigt väl. Och väldigt skalbar affärsmodell. Ofta ja. är det liksom en digital tjänst som fler och fler bara kan hoppa på ja. utan att det kostar för mycket i att anställa personal och liknande. Ja. Vi ska prata lite mer på lag sen. Men eh, Tillbaka till lite metodiken. Marginaler och sådär är det viktigt att kolla på. Mm. Att det är höga, vinsten skulle vara uthållig, men vinsten börjar ju med en försäljning någonstans, en omsättning. Ja. Vad, är det liksom så här, kollar du bruttomarginal, rörelsemarginal eller vinstmarginal? Vad, vad är viktigt där? Ja, det, jag, jag tycker inte det går att säga vad som är viktigast utan varje bolag blir ett enskilt fall. Ja. Men, men om man generaliserar så är det klart att höga bruttomarginaler är ju jättebra. Ja. får väldigt bra vinst på varje försäljningskrona. Men sen kan du ha ett bolag som har eh, låga bruttomarginaler men produkten säljer sig väldigt enkelt. Så dina, dina försäljningskostnader är låga så får du en bra lönsamhet eh, ändå. Ja. Sen har du bolag som... Eh, just det här med rörelsekapitalet. Om du binder lite rörelsekapital, då behöver du inte ha så höga marginaler. För din avkastning på kapitalet blir ändå väldigt bra. För du behöver ju inte satsa något kapital. Så du kan ha 3-4 procents marginal eh, och ändå ha en jättebra business. för... Det bara sprutar in kassaflöden ändå. Så det... det äh, har, har du något exempel på ett sånt typ av bolag? Ja, byggbolagen är ju så. Ja, ja. Äh, sen är inte de jätteintressanta ändå de flesta. för, för dem, äh, det, det är så mycket projekt och går det fel i projektet så blir det ofta äh, stora äh, ja, stora nedskrivningar och problem. Men Instalco som äger är ju åt ja. det hållet. Nu har de lite högre marginaler ändå. Då. Det är uppåt, äh, och, med en 8–9 men också låg eh, kapitalbildning. För det är ju bara tjänster, ja. installationer. Ja. Eh, så Där får man den dynamiken. Och hur, hur ser du på belåning och skuldsättning? Eh, det kan ju ofta vara viktigt för bolagen i en tidig fas för att kunna ja. växa. Mm. men Samtidigt kan ju det också vara förödande. vet man eh, Bolag som sätter sig alldeles för skuldsatta mm. och sen får problem när räntorna börjar stiga eller banken mm. kräver återbetalningar. Ja. Hur, hur försöker ni balansera den där? Någon form av skuldsättning är ofta rimligt. Men, men vad ser ni som rimligt? Jag, jag hör, man hör väldigt ofta att man letar efter starka balansräkningar. Mm. Eh, och, eh, jag, jag är inte riktigt ute efter det. Utan tycker jag, jag gillar bolag som tar på sig skuld. Ja. Om du har kassaflöden så du kan beta ner skulden, då får du ju en hävstång på ditt, ditt, eh, ditt market cap. Ja. Eh, alla bolag prissätts ju på market cap plus nettoskuld. Och Har du då en högre nettoskuld så, så blir det ett större, ett, bolag. ett större bolag. Enterprise value, brukar väl många använda. Ja, så, så istället att sätta skulden lite i relation kanske till resultaträkningen? Till omsättning eller till... Framförallt till kassaflödet. Okay. Och, och vilket ja. behov av återinvesteringar man har. vet man att jag är inte jätteförtjust i processindustri som har återkommande capex, eller investeringsprogram. Mm. Som kanske vart sjunde år, då går ut, ut 10-15 procent av försäljningen eh, det året i ah, investeringar. Okay. för att En ny lina eller någonting som ska, ska investeras i. Eh, så, så då måste man ta hänsyn till det. Eh, men eh, som exempel. Eh, de här industrihandelsbolagen till exempel som har gått väldigt bra, Indutrade, Addtech med flera. De, de har ju väldigt låga eh, investeringsbehov. Väldigt stabila och bra kassaflöden. De jättegärna tar på, de tar på sig mycket skuld som de gör med sina förvärv. Så betar de ner det. Då får man en väldigt bra eh, resultatutveckling och avkastning som aktieägare. Ah. Och Det är serieförvärvare i mångt och mycket, så de behöver den här skulden för att kunna addera på fler koncernen. Ja. Ja, vi kan hoppa in lite på den där. för Det, det äh, finns det ju många olika varianter på, om man mm. bara tar så här serieförvärvar. Mm. Vi pratade lite Instalco. Det, det är ju, äh, mycket VVS mm. i, i, i den. Mm. och Kollar man på bolaget spontant så tänker man att det är en VVS-firma. som mm. de levererar den typen av tjänster. Mm. Men sen en, en del av affärsmodellen är ju att kunna växa koncernen. Mm. Hur, hur ska man värdera den typen av bolag? Är det, det kommer inte bara vara organisk tillväxt som bidrar till den här framgångsresan. Utan halva grejen blir ju då att de kan lyckas förvärva, förvärva lönsamma bolag som inte kräver för mycket tid, och energi och kapital. Mm. Jag, jag skulle vilja väva in att det förvärv är ju, är ju merparten av det hela. Och Också relatera till de andra bolagen. I, om man tar industrihandelsbolagen, industry, Addtech, Lifco igen. Så där i grunden i affären är relativt stabila bolag i, i sin basverksamhet. Sen bygger det på massa olika bolag i decentraliserade strukturer. Så när de köper ett bolag, då är det kvar. Vdn är ofta kvar. De gör ingenting med bolaget förutom att sätta sitt eget folk i styrelsen. Mm. Och de, får, de bolagen kan ju sin business bäst. Så de får fortsätta att driva den. Och Det tycker de är, är väldigt roligt. Men, men poängen är då att det är ganska låg risk i basaffären. Den växer några procent organiskt, men kassaflödena är väldigt stabila. Och då återinvesterar man dem i att köpa nya förvärv. Och då får du kanske en underliggande vinsttillväxt på 5 procent per år kanske. Men du kan addera 10 procent till via förvärv år för år. och Så har du en modell som ger 15 procents vinst, vinsttillväxt per år. Det låter ju så enkelt. Ja, trevligt och, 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 Men det finns ju faktiskt en hel del som har lyckats med det ja. i, i tio års tid. De, eh. du, vi pratar om Lifco, Indutrade, Lagercrantz, ja. Adtech. Mm. Det är ju de man hyllar, för det är de som verkligen har lyckats. Mm. Du kan inga på rak arm som är de som inte har lyckats, men jag vet ju att det finns såna också. Ja. Eh. Jag, jag, jag tror eh, ny att lyckas är ofta i varje fall att behålla den här decentraliserade modellen. Ja. För så fort du in och petar i bolagen och, och tänker att ja, men vi har ett sätt att styra det här eh, företaget. Då krävs det en massa managementresurser. Det är jättestor risk att de som driver det här bolaget blir skitsura och, och, och tröttnar. Eh, och då går ju resultaten ner och då måste de lägga ännu mer tid på det och så tappar de då lönsamhet, kassaflöden och möjlighet att göra den här resan. Mm. Så, så Jag, jag tror att serieförvärvare kräver nästan att det är en rätt decentraliserad struktur. i regel. Ja, det tror jag ju också. Men sen, Jag hade faktiskt för bara någon månad sen eller två Stockvik på besök här i podden. Det mm. är betydligt mycket mindre sådant. Small cap noterat fortfarande. Deras eh, grej är ju att de är superdecentraliserade. Så Bolagen får drivs i helt egen regi, men de kör en ganska spridd eh, liksom modell. Att det, det finns inte bara den här typen av VVS eller industribolag. Mm. utan Det är lite allt möjligt. Mm. Det är lite bokföring, det kan vara lite VVS, det kan vara lite värmepump och det kan vara lite allt möjligt. där. Då finns det ju en risk att det kan bli ganska spretigt. Men får man köpa tillräckligt billigt? Det är i alla fall deras case. Ja. Att de, de kunde köpa tillräckligt billigt mm. och, och på så sätt kunna växa den här koncernen. Ja. Eh, jag tror inte det är ett problem i sig att det är spretigt. Eh, det, är, det är viktigast att du vet vad du köper. Ja. Så känner du att ha kompetensen och, och förstå det du köper så kan det nog vara ett eh, skilda branscher. Eh, men det är nyckeln då, att du, du vet vad du köper. Ja. Så... Men, men kan det till och med vara värt att betala en liten premie för det? Eller det är halva nyckeln också att det ska vara billigt? Att de kan förvärva det nya kassaflödet till en rimlig peng? Du, du det fina med de här bolagen, de får ju ofta köpa på, på p tal på 7, 6, ja. 7 och de själva är värda upp på 30 mm. och då får du det här multipel som du vill ha. Ja. Om du betalar mer, då kommer inte kassaflödena räcka för att driva den här tillväxten. Så själva nyckeln i det hela är, är att du, du måste kunna köpa de här bolagen billigt. Ja, just det. En annan aspekt som jag också tänkt på är ju populariteten kring serieförvärvarna får man ändå säga är ganska hög. Mm. Mycket säkert tack vare Lifco, Adtech och, och Trade som har gjort det och lyckats. I, på aktiemarknaden och börsen vet vi ju att när förväntningar och realiteten inte lever upp till varandra, mm. då kan det ju ändå bli en ganska dålig resa. Mm. Så finns det liksom en risk att eh, vi värderar de här serieförvärvarna ganska högt just nu? Och att det finns en, en hög förväntan som kanske kan levereras på men, men, men det ställer ju högre krav? Högre. Eh, det, det finns en tydlig risk att multiplarna på allt som växer ja. är lite för högt i relation till det som växer långsammare eller inte växer alls. Ja. För den, det, det gapet är ju rekordstort idag. Men det, i min bok så är det en, en kortsiktig risk så länge man har gjort analysen rätt på att det här är det som växer och det här är det som inte växer. Mm. Men, men det premiet skulle ju kunna, vilken dag som helst, eller den, det gapet skulle kunna stängas till lite grann och, och ta 20 av avkastningen i, i en, en, vilken period som helst i, i, på kort sikt. Ja. Men sen är man långsiktig som vi försöker vara, eller vi är, så ja, då har du en kort period med, med sämre performance relativt mm. för att det här gapet stängs lite grann. Men sen över tid så kommer de här bättre vinsterna ändå ta igen det med råge. Ja, okay. ja. Och det, det ni har plockat in i portföljen, ni, ni har ju lite olika typer av bolag, men framförallt då kanske är ju Stiptek och eh, Instalco mm. som får väl platsla, platsa lite i den här sfären av Absolut. Eh, Instalco har vi pratat lite om, men, men vad är dina tankar där kring varför just Instalco? Och... Nej, men de, de, de har en väldigt fin historik, gör det väldigt bra. Nyckeltalen ser, ser väldigt bra ut avkastningsmässigt, kassaflödesmässigt. Sen är installationsmarknaden ganska bra. Ofta så är det några firmer som är duktiga på en, en småstad. Som de, har en, de har en väldigt stark, stark position på den orten. Det kan vara Västerås. Då, då är det några som har de får de största jobben och de bästa jobben där. Eh, och kan kan och övertala dem att de får köpa dem, ja. då, då kommer de direkt in i en bra position där. Och då är risken att det bolaget tappar den positionen och, och blir ett dåligt bolag, ganska liten. Ja. Eh, och det, finns, det finns väldigt mycket bolag kvar att förvärva. Så de kan fortsätta den här resan i, i många år till. Aha. Och om, om man tar Sdiptech istället, eh, relativt nytt på börsen, mm. eller nu har det väl några år i alla fall sedan den börsnoterades. Mer teknikorienterat bolag. Ja, och det de, det de framförallt pratar om är att de, de uh, siktar på infrastrukturområdet. Uh, ja. ja. och, och det kan vara vitt skilda olika typer av, av uh, verksamheter, men det är inriktat mot infrastruktur. Mm. Och Det gör de för att de ser att det är en i Europa, en, en, vad ska jag säga, det är underinvesterat. Så det finns en skuld att, att jobba igen. Mm. Eh, och Det tycker jag man lätt kan känna igen sig i när man rör sig i, i samhället bara. Det, ja. det är mycket som behöver fixas. Eh, sen är det också ett bra segment tycker jag för det är eh, låg cyklikalitet. Eh, de här investeringarna kommer. Och nästan kontracykliskt, för när det är dåliga tider i ekonomin det är ett, ställe där, ett område där myndigheter kan skjuta in pengar. Det är ofta offentligt finansierade projekt och liknande. Så, så de är nyare. Har en, en, en liten annan profil med att de är helt nischade mot infrastruktur. Ja. Sen har de uttalat och de sagt att de köper bara bolag som har 15 procents rörelsemarginal eller högre. Och Jag gillar det för det, det gör att ha ett bolag som leverera 15 procents rörelsemarginal, då är det redan bevisat. Man vet att de har ett starkt erbjudande mm. och det är klart att det kan ändras eh, över tid för det kommer en konkurrent. Det kan, det kan alltid hända saker, men man har en, i grunden ett bolag som går väldigt bra. Ja, och Det finns lite margin of safety då om marginalen ja, är precis. god? Men vad, vad finns det för typ av bolag i den portföljen? då? Om det är Infrastruktur? Är, är Det liksom rena Det är blandat. Bolag eller? Nej. Det är blandat. Du har bolag som, som kan identifiera vart det rör läcker. Ah, okay. ja. eh, och, och Det är ju superjobbigt, för det är under marken. De identifierar det och eh, lagar dem. Ja. Eh, så det är ett typ. Sen har du... Eh, du har även... IT-säkerhetsbolag, mm. så en helt annan hög teknikgrad. Eh, sen har du ventilationsbolag. Eh, okay, ja. Ovax, så det, det är, det är, eh, det är ett spektra väldigt spektra Bättre av ja. infrastruktur. Ja. Fokus, nu kanske jag bara plockar ur en hatt, men med lite så här, smarta städer, urbana miljöer. Är det den typen av eh, megatrend? Det, det, det kan man absolut säga. Okay. Eh, fast jag, jag tror i deras, som de jobbar, som jag har fått beskrivet för mig, att de de tar ju motsvarande affärsdata eh, ja. i Sverige och i, i, i Norden och, och runt om i Europa och let, screenar bolag på nyckeltal. Mm. Så det, det är främst att de har den här finansiella profilen som de letar efter. Och Sen när de har screenat det så ser de att affärsmodellen är något de tycker är intressant. Och Sen bara låter de de här dotterbolagen drivas helt decentraliserade. Ja. Och Så länge de är lönsamma och bidrar med kassaflödet till koncernen Ja. så kommer de kunna upprätthålla den här affärsmodellen. Ja. Ja. Det är ju serieförvärvare. Det är serieförvärvare. Ja. Ja. Spännande, kul att, kul att liksom bolla lite med dig. Det, ja, det finns många fler bolag jag vill prata om. Mm. Husdjur, det är ja. också en sån där, eh, megatrend mm. som verkligen har skjutits på i det här året 2020. Ja. Alla pratar just nu teknik och digitala affärsmodeller. Mm. De har ju gått jättebra givetvis, mm. men husdjur är ju också en sån trend som verkligen har boomat. Ja. Fler och fler är hemma. Fler mm. behöver det där sällskapet, mm. eh, kanske för att de inte har andra ja. sällskap. Och vi behandlar ju husdjur mycket mer som en familjemedlem, ja. så betalningsförmågan är ju ganska fin. Ja. Och Jag vet att ni har två stycken i portföljen, Sweden Care och eh, Musti. Care är ett ganska stort innehav. Eh, ja, det, det är det största här ja. i dagsläget. Nej, men Om man bara tar husdjursmarknaden som så, så. Jag kan bara hålla med om alla de här grejerna du radade upp här. Men går man bara tillbaka och tittar på, på data så såg man finanskrisen. 8, 9, då växte marknaden. Så, så det påverkas inte av ekonomiska svängningar, vilket är ju toppen. Det ger en, en otrolig trygghet. Sen så växer marknaden just av det att vi behandlar våra, våra husdjur, framförallt våra hundar, mer och mer som familjemedlemmar. det köps födelsedagstårta och Det I USA har det gått ännu längre, men där pratar man till och med om vegansk kost för sina hundar. Trots att det finns ju ingenting som pekar på att det skulle vara bra för hunden. <laughs> Nej, ja. så det, det är lite fånigt. Men, men det säger ändå någonting om attityden till det. Jag har själv ja. vuxit upp med både hund och katt, ja. så jag förstår verkligen. Ja. Uh, och med, med Sweden Care då, är ju... Det är ju ett bolag som många kanske har sett varit ganska nischade. Mm. Det har ju varit framför allt kosttillskott snarare för husdjur och sen den här munhälsoprodukten. Ja. Som, som också vill jag minnas finns för människor. Eh, Men det kanske inte de, är de som säljer. Den, den, uh, uh, deras huvudprodukt är där Proden Plackoff ja. som ja. baseras på en alg som de, de tar ut uh, tar från Portugals kust om jag uh, minns rätt. Här. Och eh, Det finns väl påvisat att den algen också har bra effekt för, för människor och tar bort tandsten och liknande. Men det, eh, mig Veteligen har det inte blivit någon stor grej och det är inget område som Swedacare har. Jag tror faktiskt att det funkar även, även okay. för oss. Eh, men eh, de var ju tidigare då väldigt, de var ganska enbenta med att de hade den här produkten. Som säljer jättebra. Det den gör det är ett pulver man, man blandar i fodret. Eller som går in som en ingrediens i visst viss foder. Mm. Eller i, i tuggben och liknande. Och Det tar bort plack, tandsten, förbättrar andedräkten. Och de som börjar använda det slutar inte. Så en superstickig produkt. Mm. Och det är inte jättedyrt. Den här burken man köper den är inte så dyr så det är inget som hundägaren tänker på. Nej. Marginalen de har på den är ganska bra också. Superbra marginaler och, och som bolag så har ju de haft en rörelsemarginal på 25-30 procent. Eh, lite varierande. Så det är otroligt hög, eh, hög, hög lönsamhet i bolaget. Eh, och tidigare, man har fokuserat på att komma ut på nya marknader med den här produkten. Man har expanderat till Kina. Man har jobbat att komma ut i USA. Eh, men Samtidigt, patentet för den här produkten eh, går ju ut snart. Så man är alltid, det har alltid funnits en viss oro för vad händer med produkten då. Jag, snart som i? Eh, det är väl nästa år, okay. eh, om jag inte missminner mig här. Ja, Men det är ändå där, där omkring någonstans? Ja. Och, och Jag tror att varumärket är, är betydligt viktigare. Att de har jobbat in det här varumärket. Och det har varit patentintrång tidigare som inte har skalat dem riktigt. När folk har sålt, eller andra bolag har sålt liknande produkt. Så jag är inte så överdrivet orolig för det. Men det de har gjort nu det är att under det här året köpt tre bolag som har försäljning mot veterinärskliniker. Också kosttillskott, men helt andra typer. Det är, det är hudvårdsprodukter med mera. För husdjur? För husdjur. Ja. Ah, okay. Så det är samma segment, men det är helt andra produkter. Eh, eller helt andra. Det är, det är kosttillskott, men det är andra varumärken. Eh, och det de får då är en, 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 dels en betydligt större bredd. Så risken i affärsmodellen går ner. Eh, och, och jättestora möjligheter för försäljningssynergier när de då kan ta sin prudent Plack-Off och skicka in i, i de här cellkanalerna som de har fått via de här förvärven. Mm. För de, de har kämpat att komma ut i USA, det har gått lite trögt. Men nu med de här förvärven så har de helt plötsligt en kanal till 20 000 veterinärskliniker. Ah. Så, så det är, är det en jättemöjlighet för dem att växa sin grundaffär. Men det, det, är det enda de har köpt är distribution, de har inte köpt ett bredare produktområde. Då. Jura, det ja. finns, det finns produkter i ja. de här bolagen också. Ah, okay. ja. så, absolut. Eh, men, men det är fortfarande ändå en ganska stor del av omsättning som är den här munhygienprodukten? Ja, det är det ju. Ja. Absolut. Det är fortfarande den största delen. Och är, är det den som är den lönsamma biten? Eller så här, kan, kan de ha samma lönsamhet på de andra produkterna? Ett av de här bolagen de köpte hade 50 ebitda-marginal. Så, så ah, okay. det de har köpt är också superlönsamt. Ja, ja. För det är alltid det man är orolig över, att de späder ut den nya omsättningen ja. med mindre lönsamma produkter. Ja. Nej, jag, jag har inte fulla siffror Nej. efter avskrivningar, men vad jag förstått så är det inte jättehöga avskrivningar. Så det de har köpt är i paritet med det de har ja. lönsamhetsmässigt. Så det ser superintressant mm. ut. Så det här är ju ett bolag som sysslar med produkter för husdjuren. Mm. Sen har du ju Musti också mm. i portföljen. Mer kanske känt då som Arken Zoo, ja. för det är ju varumärket. Mm. Där, du, där man köper husdjuren, men ja. man köper mycket annat också. Mm. Tillbehör till husdjuren, foder och med mera. Mm. Finskt bolag, eller Musti ja. är väl finns Det finns. Ja. Och det är samma tanke där, tänker jag, alltså husdjurstrenden. Ja, eh, det, är, det är ju inte ett produktbolag på det sättet, utan det är ju mer en kedja då. Eh, så, då så de eh, kommer främst från Finland och Musti, superstark position där. Eh, eh, EQT köpte det bolaget och har köpt Arken eh, Zoo för att expandera i Sverige. Eh, mm. Sen finns man även i, i övriga Norden. Eh, men eh, det... I, det intressanta är att i, i Finland har du drygt 20 procents marginal och du är hälften av det i Sverige. Och, och anledningen är att man har, man har byggt den här kedjan i Finland eh, från scratch. Så du har rätt dimension på butikerna, du har väldigt mycket egna varumärken. Eh, men det är inte något som säger att man inte ska ha samma lönsamhet i Sverige. Så ja, de har jättebra möjligheter att bara genom att optimera och göra saker och ting rätt, öka andelen egna varumärken framför allt, så, så borde marginalerna gå upp kraftigt i, i Sverige. Sen går det inte jättefort, men på ett sätt är det bra för då kommer de antagligen ha en, en, en marginalkurva som stadigt tuggar uppåt eh, ja. för hela gruppen när Sverige närmar sig Finland. Ah, okay. Sen, Sen har du ju det här... Det, det, det kommer ju få en viss coronaboost nu. För Även om man kan tycka det är lite konstigt då att man, man ser... Nu har en massa tid för att skaffa hund. Någon gång kommer vi ju till ett normalläge. Så då kanske man inte har den tiden. Men oavsett, så nu är det ju en ökning på jag tror jag 16 procent förra kvartalet i valpregistreringar. Det går inte att få tag på en valp. De här, Eh, adoptionscentralerna är, det är slut överallt eh, och eh, de här hundarna kommer ju vara... Det är inte en efterfrågan som går upp och sen ner. de är en i 10 år. Eh, exakt, precis. Så, så de har ju fått en strukturell uppgång som kommer vara kvar, eh, vilket är, är ju jätteintressant tycker jag. Men samma boost kommer kanske inte ske? nästa år eller nej, nej. Näst, nästa år. Men, nu, men de, de finns där nu och de återkommer in kunder. Ja. Men <hör> hur ser liksom relationen med fysisk försäljning, digital försäljning ut för just liksom husdjursfoder, tillbehör med mera? För Arken är ju mm. ganska fysisk distribution. Ja. De har ungefär äh, äh, tre fjärdedelar i butik och en fjärdedel i, ah, okay. i, i nätet. Ja. Så de har en en bra så kallad omni-kanal-strategi. Ja. Eh, och, och jag, jag tror det är en bra setup. För, eh, om man har hund så en del, du, du vill du ha vissa tips och råd. En del har problem att klippa klor. Eh, då är det bra att kunna komma in till en butik där någon, ett proffs fixar det åt dig. Eh, så, så den här kombinationen där man får lite rådgivning av personalen är rätt bra. Sen när du ska köpa din 10 säck, då vill du bara beställa den från nätet. Då kan du göra både och. Just det. Sen, är, sen tycker jag att det verkar som att de gör det bra med att jobba med kennlar, att sponsra dem med foder. Om du har hund så kanske du vet att om du köper en hund och kenneln säger att den här valpen går på det här fodret och det funkar jättebra, ja, då kommer bra. du fortsätta med samma foder ja. antagligen. Så det är det är också en, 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 en smart det, grej de gör. Deras motsvarighet till influencers. <laughs> ja, Kennlarna. Det, det är en, en annan värld än, än den jag befinner mig i själv, men, ja. men jag, för, jag förstår liksom poängen. Ja. Så Husdjur, det är också en, en sån här megatrend som verkligen då har boomat under det här året. En, en annan typ av bolag som vi pratade lite om i början, mm. SAS-bolagen, mm. de har ju också bubblat upp till att bli väldigt populära. Mm. Har väl varit lite populära under ett tag. Ja. Men det är framförallt i ett sånt här år när allting ska digitaliseras. Man ser ännu mer värdet av ja. digitala tjänster. SAS-bolagen i sin grund, otroligt skalbara och det är det mm. sexiga i det. Lime är ju ett mm. väldigt populärt bolag bland ganska många förvaltare. Mm. Ni har även dem i portföljen. Det har vi. CRM-system. Mm. Vad, vad är det du ser med Lime som är så spännande och vad är framtidstankarna? Eh, vi tog ju en investering eh, ja, förra året när man inte hade någon aning om att eh, corona skulle inträffa. Alltså du visste inte det? Nej, jag visste inte det. Tyvärr. <laughs> eh, det hade man kanske kunnat tjäna på. Vem vet? Eh, nej, men skämt åsido. Eh, det som jag gillar med lime är att har ju, här har man väldigt mm. många av de ingredienserna som jag, jag gillar. Det är en mm. väldigt lång historik med, med cirka 20 procents tillväxt per år. Väldigt hög lönsamhet, bra kassaflöden. Ägar, ägarbilden ser bra ut med management som sitter på mycket aktier och så vidare. Det som driver tillväxten för dem är att själva marknaden den växer i och med att digitaliseringen ökar. Ja. Men det finns fortfarande en massa små bolag som sitter med kundlister i Excel. Och, och, och harvar. Och, och, och Det håller inte när du har GDPR, när du ska vara effektiv, du ska komma ut på digitala kanaler. så De har så mycket gratis av att marknaden bara växer. Sen har de ett väldigt bra erbjudande. Vi på firman har själv de som, som system. Det funkar jättebra. så Jag tror ju att de har väldigt många år framför sig med, med bra tillväxt. Sen gör de det bra. De köper på sig nya bolag där de Ja, adderar moduler då till sitt system där ja, ökar med tjänster så att själva grundprodukten för kunden blir bättre hela tiden. Och det är ju jätteviktigt. För De är ju i grund och botten ett CRM, men man kanske plocka på lite bokföringstjänster eller plocka på lite andra typer av merförsäljningskanaler. Eller vad är det för add-ons? Eh, men det kan vara eh, kanske, eh, men, men framför allt att se till att försäljningsprocessen blir bättre. De har eh, en programvara som, som eh, Eh, hjälper till att skapa säljmål och, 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 och triggar ett bättre arbete för säljare ja. eh, till exempel. Men, men jag bara tänkte så här, ett bolag som 247 Office är mm. också ett ganska populärt ja. sansbolag. Mm. De har ni inte i portföljen vill jag minnas? Nej, Nej. Eh, det, det är ju en prospect ja. eh, helt klart. Eh, de är inte lönsamma i, i dagsläget, vilket är ett litet problem. Och, eh, jag har inte riktigt fått grepp om eh, deras eh, om de ska satsa på att gå för lönsamhet eller fortsätta att gasa mm. och, ta och bygga plattform för att sen bli lönsamma. Men, men, Vad hade du helst sett då? Gärna lönsamhet? Jag, jag är lite konservativ på det sättet att jag gillar ju lönsamhet idag. Sen ja. förstår jag, i vissa fall är det ju bättre att gasa. Ja. Men, men det, är, det blir större fallhöjd om det inte flyger. om man, om man gasa ja. ja, men Många ser på Facebook eller Spotify och ja. hur de kunde vara så olönsamma under lång tid ja. för att sen då slå över. Ja. Men det finns också de där Twitter som inte heller har lyckats ännu. Och ja. den där nersidan blir mycket större istället. Den blir större och det, jag tycker det är svårare att bedöma styrkan i erbjudandet när, när man inte ser vinsten. Men haken med, eller haken, invändningen mot alla statsbolag, ja. det är ju värderingen. Mm. Så den är ju otroligt hög. Mm. Sen är det ju alltid det. Mm. Men, men så här, hur tacklar du det? För priset blir ju ändå en fråga i slutändan när det kommer ja. till avkastningen. Vad, vad kan man köpa in? sig? Ta lime. Nu är mm. väl de uppe på ev ebit 70 eller något sånt där. Ja, kanske inte riktigt så högt, men, nej, men, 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 det, men det är högt. Ja. och nej, men Det där är en, en, det är en utmaning helt klart. Ja. och Jag har inte plockat på mig mer lime på sistone. Jag har inte sålt några heller. Mm. men om, om, värdering i sig är ju aldrig något som får en aktie på fall. utan Så länge man levererar så kommer inte kursen gå dåligt mm. Sen bara för att den är för dyr. Däremot om man slutar leverera i, i, i linje med förväntningarna, då är ju fallhöjden desto högre. Eh, och när jag bolag som jag har det gäller i mitt excel lag allt över P40 är rött. Rödmarkerat. Okay, yeah. eh, och, och jag vill ju helst att det ska ha en lägre multipel. Eh, sen är det flera bolag i, i portföljen som är över 40. Eh, och då får man se, vad är det för multipel om tre år? Om fyra år? Eh, om det här scenariot eh, håller. Yeah. Och är, det, är det vettigt då? Och när man, Tar man Lime så det är det inte otroligt att de växer. De har ju också en förvärvsagenda. Så hittar de rätt förvärv så skulle det kunna bli ett betydligt större bolag. Men underliggande så kan de växa 15-20% vinst per år. Och om fem år då är det dubbelt så stort och då är multiplen betydligt bättre. Just det. Så, men, men det där är ju det är något jag brottas med precis varje dag. När blir det för helt enkelt? Och man får inte vara dumsnål heller. Man kan Nej. inte alltid få ett eh, kvalitetsbolag till superbilliga priser. Det är väldigt sällan det händer. För aktiemarknaden fungerar ju så mm. att det premierar de som skapar värdet, mm. aktieägarna och det driver upp kursen. Mm. Sen vill man ju aldrig landa i det här att, det är liksom who beats who? Att mm. du investerar för att du tror att fler kommer att investera så att mm. multipeln ska stiga. Det måste ju finnas en verksamhet som stiger också. Men, men äh, ja, parentes i sammanhanget. Ja, bara av nyfikenhet också, mm. du, P tal eller ev ebit, vad, vad kollar du mest på? Eh, vi ebit ja. eller vi ebita om man ska vara eh, så. Eh, jag gillar att, för det finns mycket förvärvsrelaterade avskrivningar i ebit mm. för många av mina förvärvsbolag. Och de, eh, är, det är ingen kassaflödespåverkan på dem eh, så det tar jag ofta bort. Så är vi ebit A, ah, inte ja. DA? Nej. Bara ja. Avskrivningsbiten är ofta relaterad vad de har för investeringsbehov. Ja, så den, den vill jag ha kvar. Men, men de icke förvärvsdrivna bolagen, du får ju en liknande bil, p eller ev ebit. Det finns ju en viss skillnad givetvis, du mm. får lite skuldsättning mm. med i ett ebit. Mm. Men, men jag fattar, intressant. Ett annat eh, smalsbolag, eller mjukvarubolag, mm. Vitec. Mm. Det är ju en, en, en sån där långt, långt gående framgångssaga. Ja. Umiobolag. Mm. Eh, samma vd som mm. grundade för typ 30 år sedan mm. eller något sånt där. Och, och leta de bolag på börsen som har levererat absolut högsta avkastning under mm. en lång, lång tid. Mm. Har de i portföljen också? Ja. ja. Jag ser ju de, nu jag ifrån... Jag var ju analytiker för, för Indutrade, tech och de bolagen mm. äh, när jag jobbade på, på, som analytiker på bank. Äh, så det har jag lite i min egen DNA på något sätt. Så ja. för mig har Vitec varit ett Indutrade fast inom mjukvara. Mm. Och det... det det är det de gör. De köper, de behåller det decentraliserat. Sen är de lite speciella då. Att de, om bolaget inte har en SAS-modell så trycker de på dem. Det måste bli en SAS-modell. Okay. Vi, på vilket sätt då? Alltså... Ja, men du kan ju ha att du säljer licenser, ja. men de vill att det ska vara här. Att det ska övergå Just till Att Det är återkommande intäkter som hela nyckeln. Ja. ja. Uh, och... För det jag tänkte på, det är specialmjukvara ganska mm. ofta. För, för ganska nischade kunder kanske. Så det var jag bara funderar på om det var skalbarheten kanske inte alltid finns där, men det är en återkommande intäkter. Det är sådana. återkommande intäkter och den organiska tillväxten behöver inte vara speciellt bra. Utan, utan, men med, med en, en sas modell där du antagligen kan höja priset eh, lite varje år, då får du en, eh, en väldigt bra jämn uthållig tillväxt på, på, på kassaflödena. Ja. Och så återinvesterar du i nya förvärv. Och det fina med om det är nischer, då... Eh, om du, har, du går mot apotek, då är det en begränsad marknad. Så tar du den så har du antagligen en otroligt stark position där. Plus att någon annan med, som har ett annan typ av mjukvara, att de ska rikta in sig på apotek också, blir, blir väldigt svårt. för mm. Det, då har du anpassningar som, som är, är väldigt speciella för just den nischen. Ja. Och då blir konkurrensen från de stora eh, obefintlig nästan till mm. det, och det tycker jag är intressant med, med Vitek då, att de håller sig i små, mindre nischer oftast. Men, och Vilka marknader är de verksamma på? Är Det inte det, bara Norden? Eller? Eh, det är väl främst Norden i okay. eh, varje fall. Eh, ja, huvudpunkt, huvud, ja, huvudpunkten är Norden. ja, okay, ja. Det är mumma för aktieägaren mm. med återkommande intäkter som inte bara är stabila utan dessutom kan höjas. Ja. Och sen kunna återinvestera det där in i nya verksamheter mm. eller dela ut till aktieägarna. Mm. I den bästa världen kombination. Ja. Och det är väl det de har gjort under en lång tid. Det är det de har gjort. Ja. Ja. Du, Jon, otroligt kul att ha med dig här i Sparpodden. Pick ja. your brains, lite, prata småbolag. Ja. Vi har med både lite serieförvärvare, lite husdjur och såns bolag. Innan vi avslutar dock så måste jag också prata lite Troax med dig. Ja. Det är en sån här en älsklingsaktie ja. bland många småbolagsförvaltare. Mm. Även så hos dig förstår jag. Ja, gillar jag gillar ja. den. Ja, Absolut. Vad är det, skulle du säga med dina ord, som gör Troax så intressant? Det... Återigen, det är en nischmarknad där de har lyckats med eh, att skapa jättehög lönsamhet från eh, något så enkelt som skyddsgaller till industri och lager. Eh, även förråd till lägenheter. Mm. Men, men det, det som är väldigt fint, det här kommer från Gunnebo. Och Gunnebo som inte lyckats med speciellt mycket om man ska vara helt ärlig. <laughs> Någonting tänkte jag säga också. Men ja. så, så, men under Köps ni ut av, eller nu också? Då, eller finns det finns ett bud i alla fall? på det Ja, precis. Så det är väl bra det. Ja. Nej, men, men det är något i väggarna där. Ja. Men när Troax var i, i Gunnebo så var det väl en 5% marginalaffär. Ja. Eh, sen kom eh, Thomas Wistrand och vd in och sen köptes det av eh, Private Equity två vändor faktiskt. Men under den tiden så gjorde man om affären till att för det första produktionen automatiseras helt. Man modulariserade hela sortimentet. Så kunden som då beställer galler till sina industrirobotar ritar upp det i ett mjukvaruprogram eller typ en CAD-programvara och känner att här får jag en skräddarsydd lösning. Sen är det bara att trycka på knappen i princip och så går orden till fabriken. Och då är det en helt standardiserad lösning med otroligt hög effektivitet. De har kommit ifrån det här att man säljer, för du kan sälja galler på löpmeter, men då är, det kilo, då, då är priset per kilo stål. Ja. Och de har ju rundat det genom att leverera en jättebra lösning till kunden. De levererar väldigt snabbt och ofta när, om det är en, en produktionsledare för bilindustri, då har du ofta installerat dina robotar på linan eh, först och, och sen efter det så tar du och beställer dina galler. Men då står de bara och väntar på att gallerna ska dit för att de ska producera. Och Det är mycket dyrare att vänta med att börja producera än att försöka få bäst pris på ett galler. Så Som ett exempel. Så de, de, de är rätt betalningsvilliga. Men, men, men hur mycket service och liknande såna här, återkommande intäkter? Det finns det... Ingenting. Nej, Ingenting. Det är bara, nej, ja, de här gallerna det är bara... håller ju för evigt. Eh, sen är, kan man säga att det är återkommande intäkter. För om du producerar en bilmodell eh, och sen så, det, det kommer nya bilmodeller hela tiden. Och då är det in på en ny produktionslina och eh, då byter man. Så då tar man ut alla galler. Okay. Så där är, det, där är det en återkommande intäkt kan man säga. Fast ja. det är en ny försäljning i, troax, eh, i ja. ja. Det är Och Det är ju Lator, Svolder, storägare, vd ja. själv. många... många... Ja, han har en bra stek i bolaget. Ja. Men, men, men tillväxtpotentialen är väldigt bra för automatisering av produktion det är en trend som kommer pågå länge. Ja. Och Nu med de här problemen i, i, med Kina och USA så kommer antagligen mer produktion och även corona som har gjort har ju synliggjort vilka problem det är med vissa leverantörskedjor. Så mm. tror jag att mycket produktion kommer flyttas närmare slutkund. Ja. Och, och För att kunna göra det i väst, västländer, då måste du automatisera för att få ner kostnaderna. Så, så det finns, tror jag, då, många år kvar av bra marknadstillväxt. Ja. De blir bara större och större jämfört med konkurrenterna och får då en, en starkare position. Och de kommer antagligen köpa någonting till i, i USA eh, eller någon annanstans. Eh, För att bredda sin marknad? Ja. Spännande. Så det det, det, ser, det, ser det att, låter att det, som att du gillar <laughs> Troax? <laughs> jag gillar Troax. Ja. Sen så har de sina utmaningar här på kort sikt. Ja. Eh, bilindustri eh, investerar inte jättemycket eh, och, och det är ju exponerat mot industrikonjunkturen. Och men hur mycket är bilindustrin? Hur mycket är det? I dagsläget är det rätt lite, men det har ju varit uppåt eh, 25-30%. Ja. Eh, så, så det är ju ett segment. Men, ja. men eh, nu har det gått dåligt i flera år, så ja. det, det är ju mindre. Men ja, de har fler segment. Ja. Och, eh, automatiserad industri, det är väl det som är caset? Ja, och lager. E-handel eh, e driver ju ja, på efterfrågan för, för lager. och det. Fler och fler lager blir automatiserade och då har de, då krävs då det lite större krav på vilka galler du använder. och Då, kommer, då ligger Troax väldigt bra till. Ja. Så här, supernischade bolag som eh, är otroligt duktiga på att eh, förstå sin kund, mm. leverera värde till dem och ta mm. betalt för det. Mm. det. Det är ju det man vill ha. Ja. Det är mumma. Ja, och, och jag kan lägga till det, Jag tycker ju... Eh, ofta får man eh, case presenterat för sig där det beskrivs hur stor marknaden är och att eh, total addressable market ja, exakt. är x miljarder. Och, men, men de här otroligt stora marknaderna, de drar ju till sig enorm konkurrens för alla ser ju det. Så jag gillar ju de här, de, de här bolagen som är lite mindre nischer. Ja. De kan inte bli hur stora som helst, men under tiden som de men de har äh, en bra bit kvar. Ja, ja, precis. De behöver inte bli Apple. Nej. Bara om de växer lite till, eller de växer, kan växa ganska mycket från där de står ja. idag, så kommer de bli ganska stora och det kan vara en bra avkastningspotential. Ja. Men de kommer aldrig bli stora som Apple. Men Nej. det behöver de inte bli heller. Nej. Alla ska inte ta över världen. Nej. Det, är, eh, det, det finns mycket i det där att leta ja. efter. Jon, eh, stort tack för att ja. du kom hit till Sparpodden. Och, yeah. uh, ja, men jättekul att ha det här och, och, och prata småbolag mm. och allt sånt där. Uh, är man lite nyfiken på Enter Småbolagsfonden så mm. finns den. Jag slänger in den i beskrivningen till poddavsnittet. Ja, gör det Kul. Och, uh, Tack till er som har lyssnat. Ni vet att vi hörs igen nästa vecka. På återseende. Vi hörs.